Ingen misstänkt har ännu gripits för dödsskjutningen av rapparen Einar i torsdags förra veckan. Och det pågår ett fortsatt intensivt utredningsarbete. En av teorierna som polisen jobbar efter enligt uppgifter till Aftonbladet är att de som sköt honom kan ha varit lejda för pengar för att göra det. Det här ska vi prata mer om, och det ska vi göra med Linda Hjertén som är Aftonbladets krimreporter. Linda, vill du berätta mer om de här uppgifterna? Ja, det är som sagt då uppgifter som har nått oss, och det som gör att det här är en av teorierna som man just nu tittar på är för att de här två gärningsmännen, de var maskerade, de verkar ha vetat exakt var Einar skulle befinna sig. De ska ha gått väldigt nära, så nära som 1,5 meter som, ja, men som mellan oss två nästan, innan de avlossade ett stort antal skott. Och enligt uppgifter till oss så ska de efteråt ha kontrollerat att Einar verkligen hade dött och även tagit ett kort som bevis. Och det här med att leja unga kontraktsmördare är någonting som man har sett öka i Sverige. Varför då? Varför blir det allt vanligare i den här miljön? Ja, det är ju för att om du är under 18 år så kan du ju inte få det fängelsestraff som en vuxen person kan få. Och det finns ett uttryck som säger att man bröstar en 4 för att bli en 100% gubbe. Alltså, det innebär att man är beredd att ta ett 4-årigt straff som är det högsta man kan få som på ett LSU-boende. Och efter att du då har avtjänat de här 4 åren så är du en 100-procentig medlem i det kriminella nätverket som du har utfört det här åt. Mm. Och enligt uppgifter till Aftonbladet så var hotbilden mot Einar väldigt hög. Vad vet vi om den, och varför var den så hög? Ja, vi vet ju att den har varit hög under en längre tid. I april i fjol så kidnappades han ju och hölls fången av Vårbynätverket. De tog förnedrande foton av honom som de sa att de skulle lägga ut och sprida sociala medier om inte han betalade 3 miljoner kronor. Och det gjorde han ju inte. Och bilderna spred sen också. Det enda som han lyckades lämna över till dem var en dyr klocka, vapen och guldkedjor. Och det här ska ha gjort kidnapparna så pass irriterade att de efteråt planerade att detonera en sprängladdning utanför Einars bostad. Och de här planerna var så långt gångna att de faktiskt var på väg till bostaden med en väldigt kraftig sprängladdning i bilen som de skulle placera utanför hans dörr. Men som tur var så avbröts planerna på grund av att polisen befann sig på platsen. Efter det här så har folk som känner honom beskrivit att han blev mer försiktig. Han fick även skyddade personuppgifter. Men han har ju fortsatt att liera sig med olika kriminella nätverk. I nya låtar så ska han skicka ut lite sådana shoutouts till vissa grupperingar. Och så sent som i oktober nu så greps han misstänkt för ett mordförsök på en restaurang i Stockholm, Nosh & Chow. En annan gängkriminell person knivskars där, och 3 personer, varav Einar då var en av dem, greps sen, men släpptes. Misstankarna kvarstod dock om försök till mord. Mm. Vad vet vi då om något motiv i nuläget? Vad säger polisen? Ja, polisen är väldigt knapphändiga med information. De säger att de tycker att de har en ganska klar bild nu av vad som har hänt, men att de ändå inte vill låsa sig vid något specifikt. Och vad gäller motivbilden så är det ju jättesvårt att veta vad som är vad. Alltså, i de här grupperna handlar väldigt, man har alltid sagt att kriminella nätverk tjänar sina pengar på narkotikahandeln, och att bråken ofta handlar om, de här ganska blodiga bråken som vi ser, ofta handlar om narkotikahandeln. Men det har också allt mer börjat handla om hämnd. Någon sjunger illa om någon i en sång, den måste liksom återupprätta sin heder, och så bara håller det på så här. I en ond cirkel liksom, där hämnd ska hämnas och hämnas och hämnas, och så ser vi liksom 19-åringar som skjuts till döds. Mm. Och ingen är ju ännu gripen. Varför är det så svårt att klara upp den här typen av brott generellt? Ja, vad gäller mord i Sverige så har vi en ganska bra uppklarningsprocent för det mesta. Om man till exempel tittar på dödade kvinnor, en av våra stora granskningar, så är det vanligaste att en person faktiskt både döms och får avtjäna ett långt straff. Men vad gäller gängskjutningarna så är de ökänt svåra att klara upp. Alltså dels, om vi till exempel tittar på kidnappningen av Einar i fjol. Kidnappning är ett av de grövsta brott du kan utsättas för. Men han vill ju inte överhuvudtaget medverka som målsägande. Och det här ser man ju ofta i de här kriminella miljöerna. Att du samarbetar inte med polisen. Du medverkar inte i polisutredningen. Så dels har du det. Att kanske inte ens målsägarna själva vill medverka. Och sen så sker ju ofta de här skjutningarna i särskilt utsatta områden, och liksom själva definitionen av ett särskilt utsatt område är ju
bland annat att allmänheten inte vågar eller vill prata med polisen. Mm. Så att det är jättesvårt. Och de är ofta maskerade. De har ofta en flyktväg uttänkt. Det sker ofta i mörkret. Så att vittnena brukar oftast inte kunna säga mycket mer än att de såg en maskerad man springa. Liksom. Mm. Tack för det, Linda Hjertén, krimreporter på Aftonbladet. Och vi fortsätter givetvis att uppdatera er om det här och mycket annat på vår sajt aftonbladet.se. Tack så länge.